Då kör vi. Jag ska markera de här punkterna och x-värdet kommer först och sen kommer y-värdet när jag sätter koordinaterna. Så punkten A som är 0 minus 1 har x-värdet 0, y-värdet minus 1. Då kommer vi ner dit och så sätter jag 1a där och så sen punkten B. Så då får jag x-värdet 2, y-värdet 4. Så 2 upp här till 4. Så vi får någon bra färg här också. Så där. Så sätter jag ett B där. Punkten C. Då har jag minus 3 minus 2. Så x-värdet minus 3. Y-värdet minus 2. Då kommer jag ner så. Och sen så skriver vi då C där. Punkten D. 0 minus 2,5. Då har jag 0 minus 2,5. Då kommer jag ner hit. Så där. Och så sen så skriver jag punkten D där. Punkten E. Då är x-värdet 4. Då kommer jag ner så. Och så sen y-värdet minus 2. Då ska jag minska med 2 steg. Då kommer jag dit. Och då får jag E där. Och sen då slutligen den här minus 3, 1. Minus 3, 1, då kommer jag dit och så sen så skriver jag 1, F här. Så där. Så punkterna blir då F där, C där, B där och E här borta och A där och D där. Så, då är jag klar.